först och främst mycket välkommen till Hudiksvall, Hudikhockey, och vi är hos vår sponsor PVC här i Hudiksvall där du ska ha din praktik, Simon Löv. Hur gick tankarna innan du valde att skriva på för Hudikhockey? Det gick väl, det kändes som att Hudiksvall har något bra på gång. Det var väl den känslan man fick på en gång, och att det var väl egentligen ingen snack när jag pratade med Lillis första gången och sådär, och att jag ville vara med på den här resan, och på den vägen är det. Men hur kommer det sig att vi sitter här på PVC här i Hudiksvall? Nej, det är väl för att jag ska börja plugga nu, eller jag har börjat pluggat, och ekonomi och redovisning, och då dök ju PVC upp här som jag kollat med dem, och att jag ska göra min praktik här, så det är väl därför vi sitter här idag. Mm. Bra, då vet jag. Den senaste säsongen spelar du för tre olika lag i tre olika länder. Hur kommer det sig? Nej, det var väl från början var det väl inte tänkt riktigt att det skulle bli så, men jag fick en bra känsla först med italienska klubben där, att det skulle starta en ny alpliga där med lag från Österrike, Slovenien och Italien. Kom väl ner där, och det var väl inte riktigt som man hade tänkt sig. Det var ingen ordning och reda och sådär, och hockeymässigt var det väl inte heller jättebra. Så att jag var då och lämnade där i november, och då dök den norska klubben upp, och där trivdes det egentligen jättebra, men att det var lite strul ekonomiskt och sådär. Och då dök det danska laget upp där, och så avslutade jag i Danmark. Du har ju skrivit på för två år för Hudikhockey. Dess fasen där i din karriär, hur viktigt är det med stabilitet och trygghet? Det är klart det är viktigt nu, eller det var det jag kände att det var viktigt, eftersom det har varit lite flängande fram och tillbaka, byte av klubb nu några säsonger i rad här, och då kändes det som att två säsonger och lite trygghet skulle vara bra. Och nu Hudiksvall ligger så pass nära och bra till, så att ja, Gävle då, så att då kändes det jättebra. Du har ju Brynäs vunnit SM-guld med J20 och framförallt med A-laget 2012. Och med tanke på det, att du varit med och vunnit, vilka ingredienser behövs för att gå långt med tanke på dina erfarenheter? Det är väl egentligen så är det väl att få ihop gruppen, att hela gruppen eller laget drar åt samma håll är väl det viktiga. Man behöver egentligen inte ha de absolut bästa spelarna eller bästa laget för att vinna, och så var det väl, vi hade väl de toppen egentligen 2012, men det var ju ingen som tippade oss om att vi skulle vinna, för vi hade inte bästa laget, sa de ju. Men får man ihop gruppen så kan vad som helst hända, och det är väl det som är det viktiga, känns det som. Mm. Har du några tips, hur ska man göra för just det här att få ihop den här gruppen som ofta pratar om? Vad man går ner lite mer i detalj, vad behöver göras, vad är viktigt där? Nej, men det känns ju som att högt i tak, man ska kunna vara på varann. Om någon fuskar lite grann eller sådär, så ska man kunna vara på varann och ändå inte ta det personligt. Det är viktigt. Sen såklart att alla kan umgås med alla vid sidan om också, att det inte blir grupperingar i gruppen, om man säger. Mm. Det är väl viktigt. Sen vet jag inte, det är svårt att säga exakt vad det ska vara och hur man gör, men det känns som att det är olika från grupp till grupp också hur gruppen fungerar. Mm. På isen och utanför isen, vad kan du bidra med? På isen så vill jag väl vara en stabil back som man kan lita på alla lägen. Spela för laget hela tiden, ge 100%. Det är väl det viktiga, känner jag, att jag ska bidra med där. Sen såklart så vill jag ju bidra både offensivt och defensivt. Och så. Sen på sidan om så har jag väl lite erfarenhet som jag kan kanske bidra med, och lite rutin som man har varit med om lite grann och sådär, och där försöka bidra med det i första hand där kanske. Hur har din sommar sett ut fram till idag? Vad har du gjort under sommaren, och hur har sommarträningen sett ut? Sommaren har väl varit ganska lugn och skön egentligen. Jag har tränat på hemma med ett gäng, lite crossfit aktig träning, har väl kört på sen ja, i april egentligen hela sommaren, så att det är väl det som har gjort mestadels. Sen lite golf och lite så här avkoppling som man får göra på sommaren också. Mm. Stämmer det att du är en av förhandsfavoriterna för sponsorgolfen den 12 augusti? Är det någon som har viskat mitt öra?
Det stämmer inte. Hade du frågat mig i våras då hade det stämt, men inte nu. Formen är inte bra just nu. Ja. Ännu en gång, mycket välkommen till Hudiksvall, Hudik Hockey och PVC, Simon Löf. Tack så mycket.